Jaha Anders, nu är vi på väg till Vättern. 50-årsjubileum. Hur känns det? Ja men, nu är det dags. Ja men. Nu är det dags. Det känns bra, det är bara sömnen som vi båda känner att vi skulle ha mer av. Men det får vi göra sen. Jag tror att det är ett bra tecken, det bara får man lite nervös tror jag. Vi är så pass unga också så att det är för oss är det inga problem. Du är ung på papper men jag är ung i fysiken. Ja, så är det. Hur känns det då Johan? Lite nervös där faktiskt. Hur känner du dig själv? Tack som en snickers. Det känns jättebra. Känner du dig som dig själv? Det känns bra. Är du inte dig själv när du var med? Bra. Ja. Är du inte dig själv när du var med? Det känns jättebra. Jag känner mig proppet nu för att hela trycker i sig. Du vet inte att grabbar snickers. You're not yourself when you're hungry. Satt cyklarna bra? Det gjorde de. Jag skavde lite grann men de sa faktiskt ganska bra. Närmare oss vid Askersund. Då är det inte långt kvar. 2 mil kvar tror jag. Fan, det ska bli spännande. Jag hoppas vädret håller i sig också. Ja, lite roligt så här på morgonkvisten har vi. Du, det är ju faktiskt... Hon är här då, annars vi måste åka nu. Nu åker vi till Vätternstarten. Vi startar 00.56. Klockan är nu 00.28. Det här ska bli jävligt kul. Allting är färdigt. Vi ska bara fylla på vatten, sportdryck i flaskorna, så nu har vi allting med. Nu kör vi. Ja. Två grabbar som har skadat sig väl med hjärtat om man vill ha fint hemma. Anders Normansson och Johan Normansson från Västerås respektive Hallstahammar. De cyklar för Normanssons fönsterputs. Härligt alltså. Anders åker för tredje gången och Johan åker för andra gången. Och vi har lite rookies här med, 13.089, Katrin Dahlskog Gustafsson från Göteborg åker första gången. Vi har 13.096, Jan Johansson från Forshaga lika så. Vi har 13.089, Nina Mjaland från Oslo. Vi har 13.100, Kirsti Lodahall från Farsta. 13.794, Aron Harrison, Töreboda och 29.29, Kendra McDonald från Umeå åker också för första gången.